Hej. Eller vad man nu säger i det här läget. Vi går idag in i vecka 32, alltså 31 plus 1. Och det är en gigantisk milstolpe. De har ju sagt hela tiden att varje, nu säger de till och med att varje timme räknas då kidsen är kvar inne i magen. För att utvecklingen på dem går snabbt och de här sista tiden, och de kan verkligen behöva utvecklas så mycket det bara går. Men att komma in i vecka 32 är en liten säkerhet, en liten skön känsla och en liten, ja, men du vet, man kan slippa lite risker och eventuellt och utveckling och andnöd och allt vad det nu är. Jag är hemma själv nu. Novali lämnade jag på förskolan för en stund sedan. Och Emma är kvar på sjukhuset. Hon ringde och sa att jag ska packa med även mina grejer ifall det är så att jag också blir kvar på sjukhuset. Vi kommer få svar på proverna som vi tog förra veckan. Eller ja, det blev ju igår, men som ni såg i förra klippet. Om havandeskapsförgiftning och sånt där. Emma hade ju lite protein i urinet, vilket kunde innebära havandeskapsförgiftning. Men det finns mycket som tyder på att det inte är det nu heller. Och det känns ju extremt skönt. För det får vi ju verkligen hoppas att det inte är. Så att nu ska jag packa ihop alla mina saker. Kasta mig in i bilen. Och då får vi se helt enkelt hur den här dagen slutar. Bilen är packad. Oj, den ska jag. Okej, så Emma ringde på vägen här och ville att jag skulle handla med mig lite schampo och balsam och även såna här stödstrumpor. Hennes fötter har ju svullnat något otroligt, alltså sjukt mycket. Påse, full med grejer, och här ska vi upp till plan 4. Och det är alltså BB här Emma är nu. Det var lite tidigt så jag kunde få komma upp dit innan vi ska gå ner till ultraljudet och hoppas att de har vuxit kidsen nu. Älskling, ja. Berätta för oss vad det är som hände. Ja, nu blir det snitt. Akut kejsarsnitt. Ja. Flödena såg inte så bra ut. Flödena var lite högre. Nej, men det var inte så att de såg dåliga ut heller. Men nu är det mycket som är påverkat. Och då kände de att nu måste vi utgå från det som är. Och då blir det snitt idag. Snart blir vi 4 barns föräldrar, älskling. Mm. Det är så sjukt. Jo, det var... Att jag sa att jag blir ledsen hela tiden, såklart. Ja. Och att du är så lugn hela tiden. Men man känner att nu börjar alla steg och det känns läskigt. Så att jag blev ledsen när han sa att vi kommer att plocka ut dem idag. Det var typ en lättnad också, tror jag. Ja. Och han bara, men gud, vad händer? Nej, men ja. Och han går ju egentligen på semester idag. Just så det kändes ju också väldigt kul. Att det blev han då, för att vi verkligen tyckte att han varit, eller alla har ju varit jättebra. Ja, men eftersom han har följt oss väldigt mycket, ja. Och liksom, vi har träffat han varje dag nu, liksom 2 veckor, senaste 2 veckorna. Ja, men typ. Ja. Han vet liksom hur vi fungerar. Och, så att han ska nog försöka förbereda på att göra snittet själv. Mm. Ja, eller de kommer nog vara 2, tror jag. Men... Jo, de kommer vara fler än så. Kan och som han sa också, så här, det är skönare att vi har ett planerat snitt nu. Alla är förberedda, än att jag ska liksom vara kvar här, ringa på klockan i natt typ. Och folk får ringas in och sådär. Så känns det ju skönt typ att det här är, även om det räknas som ett akut snitt nu, så är det ändå folk är förberedda på att vad det blir inte att du bara mitt i natten får en tid bara för att du måste liksom. Utan exakt, typ att mitt vatten går eller liksom något sånt. Ja. Eller att jag får verkar. Och de ligger ju extremt långt ner nu. Flödena var lite påverkade och jag har ju haft jätteont i kroppen efter kortisonsprutorna. Och det är därför jag har varit inne här på observation nu i natt. Så nu börjar nästa steg. Och magnesium skulle vi få lite nu då? Ja. Eller du? Skulle och så få ska lite jag magnesium. Duscha. Magnesiumet får man föra. Ja. Det skulle vara något bra för barnen i alla fall. Ja, nu i samband med förlossningen skulle du få magnesium. Du ska duscha och desinficera sig lite nu. Mm. Blir det dusch och få sådana här... Ja, just superhungrig och supertörstig. Så får du inte äta något. Nu får jag inte äta och dricka någonting. Får vi kolla på magen då?
också. Trillingmage i vecka 32. 32 idag till och med. Ja. In i vecka 32. Ja. Har fått såna här kirurgkläder här nu. Och så har vi desinficerat Emma. Hon kommer direkt från duschen och fått sån här... Vad heter det nu då? Desinficering. Duschat med massa... Ja, i och med att det är dags för operation här snart. Mm. Om en timme ungefär blir det. Så kommer de... rulla ner Emma för operation. För snittet. Är du nervös? Ja. Känns lite jobbigt. Kortisonet? Nej, inte kortisonet. Vad heter det andra? Magnesiumet var lite jobbigt. Det blir lite yr och sådär. Det är. Men det känns bra nu. Ja, det känns bra. Och så lite sex, för du får inte dricka eller äta någonting nu på ett bra tag här. Det är svårt att sticka mig. Och... Ja. Men det... Tycker du inte att du syns en jävla läkare kanske? Vad tycker du? Det ser bra ut. Kanske bara för att man är så snygg i de här kläderna. Det ser ut som en liten ålder. Ja, jag får inte ner den. Kolla, han tittar nu. Ja. Ja. Kolla lite. Så där, en liten uppdatering. Kepsen är på och jag kände att mitt hår, jag orkar inte längre bry mig. Skönkläder och ofixat hår. Men idag så har vi fått checka ut från BB för att de tycker att Emma är färdigvårdad. Hur mår du, älskling? Jag mår bra. Du mår bra. Emma har fått det hon behöver härifrån. Så nu ska vi checka in på neonatal. Samma dag fick även trillingarna nu då checka ut ifrån neonatal IVA. Och checka in på vanliga neonatal. Så att vi kommer ju få successivt här nu flytta in och bo med trillingarna. Det känns ju skönt, det är en liten milstolpe där att de... Ja, men att de liksom är så pass bra så att de inte behöver vårdas på IVA längre. Så det känns jätteskönt, tycker jag i alla fall. Eller hur, älskling? Mm. Mm. Superskönt. Så nu ska vi packa upp våra grejer här uppe. Och så ska vi ta oss ner till vårt familjerum på vanliga neonatal. Okej, idag så kommer jag lämna den här lilla bebisbubblan vi har nere på neonatal. Här är vårt rum förresten. Kanske ni inte har sett. Eller visar jag det lite snabbt och lätt. Men här är vi nu nere på neonatalavdelningen vanliga som inte är IVA neonatal. Och är liksom ett litet mellansteg från att ha trillingarna själva. De är fortfarande under vårdnad av sjukhuset. Så att vi har ett rum ganska nära så att vi kan komma och gå hur mycket vi vill och vara inne hos trillingarna. Men de har ju fortfarande bevakning då av sjukvårdspersonal i 24 timmar om dygnet. Så vi hinner landa lite och de även börjar få liksom balansera alla värden och sådär innan vi ska ta över vårdnaden helt. Och då kommer vi få ett annat rum igen, så vi kommer bli förflyttade en gång till från det här rummet då, som bara är ett extra. Det är stort och fint, så hade vi gärna varit kvar i det här rummet, men vi kommer komma till ett annat rum som vi kommer ha tillsammans med trillingarna, och då får vi vårdnaden, så då kommer vi vara med dem hela tiden och mata och byta och allt vad det nu blir. Så det kommer bli jättemysigt. Det ser vi verkligen fram emot då, och få verkligen lära känna våra små liv ordentligt. Men som sagt, idag kommer jag lämna den här bebisbubblan lite som vi har varit i nu sedan i onsdags. Idag är det måndag. För att fixa det sista, för det blev ju lite snabbt hemifrån där och så akut kejsarsnitt, och så blev vi ju kvar på sjukhuset. Så nu ska jag faktiskt åka och hämta bilen som vi har beställt. Nej, inte bilen vi beställt, utan bilen vi får fram tills vi får den vi har beställt. För att det är väldigt långa leveranstider och grejer på bilar idag. Så att våran bil har blivit förskjuten. Så att vi kommer få en likadan variant fast 3 årsmodeller äldre och inte eldriven då, utan den går på diesel. Men det är samma typ av
samma typ av bil, en Volkswagen Multivan, för att vi ska få plats i hela familjen. Så det ska faktiskt bli lite grej. Jag tänkte att jag skulle åka hem och sätta in lite så här, även fast det är några veckor bort, så tänkte jag ändå att jag skulle sätta in de här babyskydden eller festerna till babyskydden och så här, och känna lite på det. Så att man får en liten känsla hur det kommer bli sen när vi får köra hem de små liven. Men vi var mår bra allihopa ändå. Emma kämpar på här med sitt snitt, och jag får sätta en, kolla här, ska jag visa. Jag får sätta en spruta i en sån här. För Emma har ju blivit utskriven ifrån sjukhuset. Så det innebär ju att hon inte får någon vård här. Eller ingen, vi får liksom, vi sköter oss själva, vi köper våra egna mat och ja, vi har ju egentligen bara fått ett rum, och sen så får vi använda det på det sättet vi vill. Men ja, så Emma är inte under sjukvård, men hon behöver ändå ta en spruta en gång om dagen klockan 8 för att inte få infektion i snittet i såret och sådär. Så förebygger man det genom att ge henne någonting då. Så jag har fått en liten kurs i hur jag ska ge henne sprutan. Det var lite läskigt första gången och bara ta upp låret och sen trycka i sprutan liksom. Jag har aldrig gjort det innan. Men det har gått jättebra, det var inga problem alls. Så att nu får hon en spruta av mig klockan 8 varje dag. Så nu är det 2 sprutor kvar som hon ska få, sen är hon färdig behandlad. Och det känns ändå som att det har gått väldigt bra för henne, att det känns bra. Trillingarna är hyfsat stabila. De ska gå över från att få mat varannan timme till var tredje timme nu. Trilling nummer 1 har fortfarande lite syrgas med en grimma under näsan, men de andra 2 klarar sig och andas själva. Men han behöver syresättas lite grann till. Han är ju, väger bara just nu 1,4 kilo då, så han är ju pytteliten. De andra 2 väger väl ungefär 100 gram till och sen 100 gram till då. Trilling nummer 3 hade tappat lite mycket i vikt. Man accepterar 10%, för man tappar alltid lite vikt efter födsel. Man accepterar 10%, men han har tappat 11-12% nästan. Så där har han, de satt in så att han får lite mer mat, så blir det vägning som imorgon tisdag igen då, och se om han har gått upp lite till i vikt, tillbaka till balanserad vikt. De får ju sondmatning. Det innebär att de får en slang i näsan som går ner till magsäcken, där man ger dem då med spruta, så att de får då den maten, som mängd mat som de ska ha via slangen då ner i magen. Och sen så får de smakis, som de kallar det, med bröstmjölk från Emma då, så att de får i munnen med en napp, så att de ska börja snutta, så att de snart kan börja ta. De är ju lite för omogna då för att kunna snutta och amma och sådär. Så tanken är att de ska göra det med då. Men Emma pumpar lite och ser, så att det börjar komma mer och mer. Nej, så nu längtar vi jättemycket till att vi får in de små krabaterna och börja vårat lilla liv tillsammans. Sen saknar vi Novali jättemycket, det är faktiskt skitjobbigt. Hon har det jättebra och sådär hos Emmas föräldrar, men man vill bara krama om henne så här. Det är nog det som känns bland det jobbigaste nu, att vi saknar henne så mycket. Men hon har det bra och vi har det bra och vi trälskas på här och ser om vi kan bli en härlig familj tillsammans här snart. Älskling, nu får vi säga hej då till den här gamla pärlan. Hur känns det då? Känns det bra? Vill du köpa den, pappa? Är det så, eller? Ja. Hur mår han då? Han mår bra, tycker jag. High five. Är redo med inlata. Här har vi den nya. Det är en Volkswagen Multivan T6. Inte helt ny bil. Det blir en begagnad nu i väntan på den nya bilen. Så har vi löst det tillfälligt. Så att ni har någonting att åka i. När ni blev lite fler. Här har vi det. Jävla smidigt med kontroll till dörrarna. Ja, det kan jag ju bara. Jaha, nu tryckte jag på fel knapp, så klart. Så. Där, nu. Ha, det är lyxigt. Det är lyxigt. Det är vardagslyxigt. Ja, men det är en lyxig bil faktiskt i grunden. Så.
Nu är vi alltså nere på vårt familjerum som vi fick checkat in här för några dagar sedan. Vi har faktiskt lagt ifrån oss kameran här lite och bara njutit av den här bebisbubblan vi har haft de här dagarna. Sen är jag lite täppt för att jag har fått en allergisk reaktion på handspriten som man tar typ 60-70 gånger om dagen. För att varje gång du tar i bebisarna så behöver du ta handsprit på händerna för att ja, få bort så mycket bakterier och skit som möjligt. Men det känns helt galet och det känns så sjukt bra att allting går så himla bra. Det går verkligen framåt för varje dag som går. Och det känns jätteroligt. Och ni kommer få en hel berättelse kring förlossningen och liksom hela alltet. Men vi tänkte att vi skulle köra en liten kortare grej nu bara för att visa vad vi gör och hur vi har det. Så just nu är Emma på toaletten och jag själv här inne med trillingarna. Och en av oss behöver ju alltid vara här inne hela tiden såklart. För att vi övervakar ju och vi ser till att de mår bra och ja, att de får mat och byter på dem och sådär. Så att, men sen är de ändå, jag ska visa er, är de ändå uppkopplade med sådana här skärmar då hela tiden. Så att man ser då vad de har för... Jag tror den översta är pulsen, mittersta är syresättningen och längst ner är bara så andningsfrekvens eller vad det heter. Så där har vi 1, 2, 3 utav dem. Det gör ju att de är uppkopplade även där ute så att de kan se hela tiden också då. Så att det är liksom digitalt på något sätt så att de ser också, håller koll på att de följer sina kurvor. Här har vi då Lennon, killen som kom ut först. Han föddes 1537, gjorde han. Så att han blir storebror, även fast han är minst, han väger bara 1,5 kilo, så blir han ändå storebror till de här andra två. Här i mitten har vi Sam, som äter lite. Då äter de ju via en sån här sondmatning. Och han är en av enäggstvillingarna. Så de två, Sam och Lennon, är enäggstvillingar, så de kommer antagligen bli exakt likadana. De delar till och med DNA. Han väger väl 100 gram mer ungefär, kan man säga. Så nu ser man skillnad för att Lennon är mycket mindre. Exakt. Men sen blir det kanske svårt. Och han föddes som nummer två, så han är trilling nummer två. Och så har vi trilling nummer tre här då, som är Noah. Har vi här. Som störst. Han är störst, men han blir ju lillebrorsan för att han kom ut sist. Och han klarar sig ju fint. Ja. Från allt upp. Han följer sina kurvor och har inte behövt sola. De här två har behövt sola. Sån, vad heter det då? Ja, det heter något från gulsot. Ja, men det har varit lite gula. De har varit lite gula, så de har pendlat lite mellan. Och Lennon har ju haft lite... Vad heter det? Han har haft grimma, så han har fått lite hjälp med luften. Han har fått lite syresättning där. Han har fått lite syre. Men nu har han inget på. Nej, nu ser det jättebra ut. Vi kan hitta på något. Ja, vi försöker få dem att börja snutta på nappen för att det ska bli lättare sen att få dem att snutta på Emma. Så nu är vi här och bara landar och lär oss hur vi ska ta hand om dem när de är prematurer. Det är lite skillnad. Det är ju verkligen. Men de är jättefina här och vi får jättebra hjälp. Ja. Och jättefint stöd av våra familjer. Verkligen. Thank you.
Tack så mycket för att ni kollade på det här klippet. Och vi kommer dela med oss av hela förlossningen. Och det är ett klipp längre fram. Så nu ska vi bara njuta av den här bebisbubblan.